Jonas, gör värsta CP-dansen. CP-dansen, sa jag. Är det någon av er som skjuter? Ja. Det ser ut som en tactical rysk civil. Nej, det ser ut som att han är en gammal gubbe med såhär... Hängslen och... Vänta, skjut inte honom! Han visar fred. Låt han komma till oss. Och sen gör vi någonting galet med honom, okej? Okay? Det är han. Nej, men... Jonas! Det är dumma jävel! Men väl, jag sa att vi inte skulle skjuta honom! Jaha, var det Jonas som kastade granaten? Ja, han tappade granaten på marken! Nej, han tappade granaten bakom mig! Jag trodde du hade lyckats med hitomtaget. Men vad fan? Alltså du vet, ja men den ligger ju här! Du, jag skjuter dig! Vad fan tog den vägen? Skjut honom! Där! Där! Jag hörde någon switcha om ett vapen. Abus, är du blind eller? Där! Ja, ser ni inte. Vänster, höger! Vänster! Sikta loss inte höger! Ja, till dig! Ja, men... Jag plockar upp den nu. Men ta upp den! Ja, här. Och så droppar jag den på mitt sträcket här. Ja, kör. Ser du? Tack. Fan! Åh! Vepper! Wop! Vem sköt? Han är du rolig eller? Jäklar! Ja, sköt han! Hörni, sluta! På riktigt, träffa ju mig i orungar! Jag förblöd, ge mig medkit, en idiot! Ge mig medkit, fort som fan! Du, mitt ben är snart död om du ger mig medkit. Mitt ben är snart död, den är inne på 3 HP. Nej, jag har ju inte, det var ju det jag glömde, sa jag ju! Jag kollar andra sidan byggnaden. Eller andra sidan den här våningen. Där dog jag. Det är en kille där uppe. Vart där uppe? På andra sidan, han står och kollar ett rum rakt mot vägen. Abbas, kom hit, kom backa lite Abbas, kom. Han tog min M4. Döda han. Jag kastar granat Abbas, backa. Jag vet inte så. Backa! Backa då! Vänta, Abbas jag kastar till granat. Lite längre in. Akta! Ja, Hampus kastar emot. Ett, två, tre, let's go! Granat! Där var han. Ja, han är till vänster där. Kasta till. Jag tog ut honom, What the? Nej, nära. Fuck. Så är du tillbaka med mig nu eller? Nej, jag har spelat på framsidan. Det är du, det är jag! Vem var det? Det var jag! Men är du dum i huvudet? Men du sköt mot mig då! Jag trodde det var han! Nej! Han skulle bli helt värdelös. En annan väg ut härifrån. Nej. Inte som jag vet. Tyckte jag hörde någon steppa på golv. Ja, det var inte jag. Kanske huset är bakom dig? Oh fuck it, no. No. Vadå? Ja, det finns ett fönster där liksom. Hallå. Ja, det är därför jag sitter här och hukar mig. Ja, det är någon som går i det huset.
Oh fuck. Ja. Jag hör dem steppa jättetydligt. Oh fuck. Jag kan stänga granat. Det är två stycken va? Ja, det är två stycken. Nu öppnar de kassaskåpet. Visa dig själv då. De öppnar dörrar. Öppna en till, ett kassaskåp, ett skåp i alla fall. Jag siktar mot fönstret nu. Det är nästan fan värt att skjuta sönder fönstret, kasta in en granat genom rutan och bara hoppas på det bästa. De kommer garanterat gå in i den här kåken också. Ja, det beror på. Om de vet att de måste ha nyckel så gör de nog inte det. Om de inte har nyckeln. Det finns ju typ massa andra grejer där ju. Väg och sådana saker. Ja. Där kan de är på väg ner. De är på väg ner. De går ner i trappan nu. De sticker ut. De är bakom. De springer. Mot fältet? Japp. De såg mig. Jopp! Fuck! Jonas, kom hit nu! Kasta granat! Jag dog!